du som jobbar, du får fan föra in fält nos. Vi försöker hela tiden komma ihåg härifrån. Då så. Ja, under fredagen hölls en debatt i riksdagen om påskhelgens kravaller. Efter justitie- och inrikesminister Morgan Johanssons anförande blev det Moderaternas rättspolitiska talesperson Johan Forssells tur att säga sin sak i frågan. 2013 efter kravallerna i Husby så hölls det en debatt om upploppen där. Då deltog Morgan Johansson i den debatten och uttryckte sig på följande sätt till den dåvarande justitieministern. Citat. Ni har hållit på i 7 år. Ju längre ni har hållit på, desto värre blir det. Då kan man inte skylla ifrån sig på någon annan. Att någon annan ska lösa problemen. Slutcitat. Nu har Morgan Johansson själv varit justitieminister inte bara i 7 år, utan i nästan 8 år. Min fråga till Morgan Johansson är: vilket ansvar anser han att han själv och regeringen har för de uppenbara brister som finns i vårt rättsväsende? Ja, det är ju roligt att Johan Forssell tar upp 2013 års kravaller. För då jobbade han ju själv i regeringskansliet för Fredrik Reinfeldt. Johan Forssell var ju medansvarig till varför man drog ner på polisutbildningen med 90% på 2 år. För att kunna skapa ihop pengar till de skattesänkningar som ni gjorde. 2013 satt jag i riksdagens försvarsutskott sedan flera år tillbaka. Så Morgan Johansson har inte riktigt koll här på fakta, inte ens på den här punkten. Och så säger jag förstås, nej, men det var inte den perioden jag satt i jobbade för Fredrik Reinfeldt, utan det var perioden tidigare, 2010-2014 i så fall. Det gör ju bara saken ännu värre. Därför att det var ju under precis den tiden. Jag satt i riksdagen då. Du satt i riksdagen då. 2010-2014. Ja, men du satt i regeringskansliet, det erkänner du. I vart fall. Och var delansvarig för alliansregeringens politik. Varsågod. Du som jobbar, du får fan föra in fält nos. Vi försöker hela tiden komma ihåg. Då så. Varsågod. Tack fru talman.